Jag stannade där och tjänade här till Elisha Barron och Wichincha, Súni, Olsen. Jag tar nästan att spela hur det här kändes. Titta var framför och i så länge att han hade kommit 8-2. Det var faktiskt jauna och i fuklafyrir. Och så missade jag det och han stötts någon. Hva gånger gäller? Oj, hva gånger gäller? Man var så i efter att vara klart att beta lida. Ta bilden däck morgonen vid och det var känt av hon tror innan. Jag vet inte vad man ska säga. Det är jocken där fungerar inte väl. Jag vet inte, det var rätt nog lunch. Jag vet inte, jag fick en också på eller frysprack allt det. Och skor alltså till 2 nu, men det är så det är. Så jag är i Rattland distance och så är det på 20 jag vinner. Det är inte något annat syn där. Tid, tar första 25 minuterna så gånger distrin helt att nu helt kör vi med sin jocken. Akkurat som tid välte, det händer inte så nej för tid här var tämmer alla stövande. Men om att sätta hålla inte så när mot ända när förhålla inte så tycker jag sitta down center och show ut att det är omklädningsrum någon till att ta viska som nu skulle kalla stopp att det kvar är tankeistren som tider så känner för det. Ja, stanna ut så en genat till utan och stanna ut skarpen som vi där känner för han kanske väl skulle stå där så vi var 1 meter 5 meter väck från mannen så går och vi kommer ankant in i ordla när det så vi funkar helt svunna fast. Snast på andra fingret höger och oh ja, jag vet inte vad man ska säga. Det var bara, som man säger, bättre än mitt ganska rötterplats om det. Och jag kan man ska säga att det är tusen till att snacka om akkurat. För att jag inte är galt jocko, men man hellre det så i efter. Man vinner 3-0 här point och så är det bort känt. Ja, men vi skulle hellre inte få alla mer på skjort här, Súni Olsen. Men du är så fram, vi stäpar vinnare fram till sommarfestivalen. Ta tid och så. Ja, tack för det.